Goddag igen! Jag tänkte vi skulle ta och hugga tag i vårt sökformulär. Jag tänkte vi tar och börja med att dra in ett sökformulär så ni får liksom se hur det ser ut som start. Och sökformulär, det är en sak som finns under widgets. Och vi kan väl ta i våran... Nu ska vi se här, vi tar search. Searchar efter search. Vi kan väl lägga den här ovanför... Vi kallar den för sökruta. Så. Sparar och så tittar vi hur det där funkar. Sökning på en sida är ju jätteviktigt. Och det är bara en enkel liten widget som vi drar in helt enkelt i en widget-yta. Men den här sökrutan ser ju så där ut om jag får säga det själv. Den vill jag göra bättre. Så. När vi drar in den här widgeten som heter search, då förväntar vi oss att det finns en fil som heter searchform.pop, och den här searchform.pop, den är den fil som vi använder oss av. Om vi inte har någon sån fil så kommer vi använda standarden. Så, vi gör oss en ny fil som vi kallar för searchform.pop, utan konstiga mellanslag på random ställen. Searchform.pop, den filen tar vi och skapar, och den filen ska vi ta och editera nu. Så där, searchform.pop, vi vill se vad som händer när vi trycker på search-knappen. Så, vi vill göra ett formulär. Tar och färgsätter det här till HTML, eftersom det är HTML som vi ska skriva. Vi vill ha en ID på den här, och ID:n ska vara search form. Jag kan inte stava till search form. Jag tar och testar igen. Search form. Yay, jag fick rätt det. Så, method som vi vill använda oss av är get-metoden, och action är helt enkelt våran indexsida, index.pop. Vi skulle naturligtvis kunna ha gjort det här på ett annat sätt och skrivit det annorlunda för att få det lite, vad ska man säga? Istället för att skriva ordet index.pop kan vi såklart få fråga vad filen heter som vi är i för tillfället och sådär. I alla fall, allt det här är inte mycket som jag hittar på. För... det finns en del ord här som det helt enkelt måste heta. Det måste finnas en ruta, och den här rutan måste heta search form och så vidare. Det är så man behöver skriva så enkelt, helt enkelt, för att det ska funka. Så, jag vill ha en inputruta. Typen på den här inputrutan ska vara en textruta. Namnet på den här textrutan ska vara S. Det får inte vara något annat, då blir det konstigt. ID på den här också ska vara S. Jag kan berätta om jag vill en size på den här. Varför inte en placeholder också när vi ändå är igång? Search this site kan väl stå i placeholder. Så, det var själva textrutan. Sen behöver vi en submit-knapp också. Så vi gör en input. Type är lika med submit. Det kan vara en button också, men vi gör en submit-ruta idag. ID på den här ska vara search button. Och ett value, det kan vi välja såklart själva. Kan vi skriva search exempelvis. Så där, nu har vi gjort oss våran custom search-ruta. Vi skulle kunna stila den här lite grann också. Som ni märker så har vi varit lite försiktiga med uppstilning av saker på den här sidan. Vi har inte stilat upp något på länge, höll jag på att säga. Men vad det gäller den här sökrutan så kan vi väl ta och snabbprogrammera lite grann. Så, search form. S, det är ju själva textrutan. Den ska vara si och så bred. Jag vill använda mig av LoRa-typsnittet och så vidare. Själva sökknappen.
knappen, den var ju viktig. Sökknappen ska använda den här fonten och ha den här bilden som bakgrundsbild. Vi tar och sparar och tittar på våran sida. Har den verkligen hämtat in rätt sida? Såg lite tokigt ut. Searchform.php. Är det verkligen searchform.php som är utskriven där? Där är min searchform.php. Om jag undrar om det är rätt eller fel som har skrivits ut så brukar jag i alla fall göra så här. Jag skriver ut några tecken och då ser jag när jag reloadar om det är rätt eller fel som kommer ut. Och i det här fallet ser jag att jo, det var rätt. Då är det något annat jag har gjort. Ska vi se. Form, ID, search, form. Jag har väl stavat rätt på alla saker. Divrutan, custom search. Ja. Div ID har jag sagt. Det kan göra skillnad. Jag får tillbaka och kikar. DivID är lika med custom search. Där slutar divrutan. Och de har rätt idén och grejer där som jag ser i alla fall. Är det något jag har skrivit galet? Skulle inte förvåna mig. Det var inte första gången. Sökrutan har vi där. Inspektera den där. Här har vi vårat search form. Div ID lika med search form. Div ID lika med custom search. Jag skrev väl ID där och ID där. Jajamensan. Jag har ju faktiskt ändrat cursor till pointer och grejer, så den här borde ju faktiskt göra vissa skillnader, tycker jag. Jag har väl inte stavat fel någonstans. Eller har jag stavat fel någonstans? Tycker jag har stavat rätt? Ah, stupid. Enda skillnaden jag gjorde, jag har inte ändrat någonting i koden, enda jag gjorde var att jag tryckte på shift och reload. När jag trycker på shift och reload, då sopar jag undan och glömmer av det som finns i cachen. Så en shift reload löste det hela ganska effektivt där. Ja, det gick fort. Så, nu har vi fått en riktig sökruta här och jag kan nog söka på någonting och klicka på knappen. Och jag får fram svaret, allt som innehåller footnotes. Så där kan väl hoppa tillbaka till första sidan här igen. Så på det sättet så har vi då lyckats att få in en liten custom search-ruta. Och kravet för att custom searchen ska funka är ju det att vi har en fil som heter just searchform.php. Och i searchformet så vill vi ha ett formulär och det är bestämt på förhand vad den här ska ha för ID och så vidare och vad rutan ska ha för ID. Så på det sättet så kan vi göra en liten custom search ruta också. Sen kan man ju naturligtvis bygga ut det här i all oändlighet, men det är en bra början i alla fall på en sökruta. Den är annorlunda än vad det var i alla fall. Vi fortsätter om en liten stund. Tack så länge!